släpp i augusti. Det är väldigt splittrat här med olika släpp hit och dit. Och det är ju på grund av pandemin som fortsätter att härja världen runt. Och idag då så ska jag börja med ett webbsläpp den 20 augusti. Och då har vi två stycken Bolly. Och det är... Först har vi en Bollinger RD och så har vi en Bollinger La Grande Année Rosé. Så jag kör igång med 2002 Bollinger RD. Och det här är ju då mycket frukt. Det är frukt, det är blommor, det är ungt, det är fortfarande väldigt jästigt, det är brödigt, det är toastigt, rostat bröd, brioche. Och alla de här härliga buketterna av smaker av kalk, krita, sten, även här frukt och blommighet faktiskt. Det är komplext, men det är mycket ungt och tillbaka hållet allting där bakom den här stramheten. Moussen är väldigt pigg och den här rostade toastigheten, den fortsätter även i smaken, mycket smakrikt. Komplex, koncentrerat. Men trots den här djupa koncentrationen så har den fortfarande en elegans och stramhet, så det blir ett fokus. Ända ut i den långa eftersmaken. Jag tycker absolut att det här ska lagras, även om det är jättegott att bara dricka. Men vinner absolut på lagring, det kommer utvecklas ännu mer. Den andra Bollinger La Grande Année Rosé har en blek lax rosa färg och doften fylld av röda bär, röda frukter, jordgubbar och även här blommighet. Mycket kalk såklart, mineralitet, krita. I smaken väldigt ung och stram, rak. Strukturen håller i alltihopa. Och det här tycker jag verkligen att det bör lagras för utveckling, så att man får helheten att växa fram bakom strukturen. Ändå känner man ju den här harmonin och balansen som en dag kommer växa fram. Jag har ingen svårighet att dricka det nu, det är jättegott, men den som väntar lite så kommer få mycket mer av det här. Elegant, krämig mousse. Lång, men som sagt lite oförlöst. Då går jag över på det tillfälliga då släppet den 25 augusti och börjar med en Method Ancestral Pietramore från Italien. Och ett mousserande alltså enligt den här äldre, gamla metoden. Och det är mycket rent, det är fruktigt, det är bärigt och på doften och i smaken väldigt torrt, fruktigt, aromatiskt. Det är ungt, det är gott, små bubblor och väldigt krämigt sådär i texturen. Och ändå känner man den här strama syran. Och det är läskande, det är lätt, det är gott. Det är en aning mandelskal i eftersmaken. Det här är bara att dricka rakt av redan nu. Det här är en riktig sån här punkfynd. Bra pris. Sen går jag över på ett vitt vin från Grekland. Och det här är från Samos ön, Hypnos Kulinaries vin. Och det här är ungt, det är aromatiskt, det är lite limefruktigt och framförallt känner man av den här salt hav i doften. I smaken likadant, det är mycket sälta, det är en hel del frukt, men sältan är väldigt tydlig. En syra som är läskande men inte fullt så hög, mer åt medel plus syra om vi pratar i den vokabulären. Även här en aning mandelskal faktiskt i eftersmaken. Den ska absolut drickas nu. Jättegott. Sen så går vi över på en vit Cross Hermitage La Mule. Och det här är från Paul Jabulet, välkänd producent. Och det är mycket aromatiskt, mycket tydlig aromatisk doft med blommor.
och så här är bred och rund, harmonisk. Syran i medel brukar ju vara här i de vita vinerna och aning vaxlik. Även smaken är aromatisk. Mycket jordmånsmineralitet, blommighet även här i smaken och fin, jättefin balans. Också tycker jag bara att dricka, typiskt väldigt bra matvin. Sen så går vi över på en Chardonnay Seven Springs från USA-vilamet uppe i norra USA, nordvästra USA. Det här är ungt och mineralrökigt, riktigt så här flintigt i tonen. En hel del citrusfrukter och gulfrukter och mycket bergsmineralton. Och i smaken hög läskande syra. Jättefin balans, koncentration, men den här stadiga koncentrationen har också en jättefin elegans. Eftersmaken är eterisk och hela vinet utstrålar en fin harmoni. Det är ett underbart vin som är jättegott nu, men det här är ju fantastiskt bra lagringspotential. Mycket hög och bra kvalitet. Och det sista vinet detta släpp är från Anjou La Cerise. Det är ett rött vin av Cabernet Franc. Och det är som sigbörn med denna druva. Mycket örtigt, det är väldigt druvtydligt. Örtigt, mörkfruktigt, en hel del röda bärighet också och rosenton. Det är lätt, det är elegant med en högläskande fräsch syra och en finkornig balanserad tannin. Syrliga körsbär, örter, bärigt och jättefin balans. Drick nu eller spara en tid. Det är också en sån här punk, vilket innebär ett fynd. Absolut. Jättebra matvin. Ja, det var allt det för denna gång. Jag återkommer alldeles snart, för det kommer även fler släpp i augusti. Och då avslutar jag som jag brukar med ett drick. Jag säger lycka till med inköpet.